Hej! Nu kommer vi att gå igenom fråga 21. Och det handlar om en parallellogram. I en parallellogram är en vinkel dubbelt så stort som en annan vinkel i samma parallellogram. Hur stor är dessa vinklar? Då måste vi rita upp en parallellogram. Då är båda sidorna parallella mot varandra. Och den minsta vinkeln, det sätter vi som x. Och det största vinkeln, det sätter vi som 2. X. Vinklarna mitt emot varandra i en parallellogram är alltid samma. Och vi kan representera att det är parallellt med de här pilarna. Så mitt emot x är identisk vinkel x och mitt emot 2x är det en identisk vinkel 2x. Så nu vet vi vinkelsumman i alla fyrhörningar är faktiskt 360 grader. Det är eftersom det finns två trianglar i en fyrhörning och varje triangel har 180 grader. Så nu sätter vi ihop alla vinklarna x plus 2x och vi har två stycken av dem. 2 gånger x är 2x och 2 gånger 2x är ju 4x. Och det är vår vinkelsumma i hela parallellogram. 2x plus 4x, det är 6x, men vi vet någonting om de här vinklarna. 6x är faktiskt summan av alla dem. Det är 360 grader. Vi vill ta reda på vad 1x är, så vi delar båda sidor med 6. Och 6 delat med 6, det ger oss 1x på vänster sidan. 360 delat med 6. 36 delat med 6 går 6 gånger och 0 delat med 6 går 0 gånger. Så nu vet vi att vinkel x är faktiskt 60 grader. Då är vinkel 2x dubbelt det, så då vill säga 2 gånger 60, 120 grader. Och nu vet vi vad alla vinklarna är. För vinklarna mitt emot varandra, x och x, det blir ju 60 grader. Och mitt emot 120 grader är den andra vinkeln också 120 grader. Så nu kan vi bara svara på frågan. Att x är ju 60 grader, 2x är ju 120 grader. Så våra två vinklar i parallellogram är 60 grader och 120 grader. Så viktigt att komma ihåg att alla fyrhörning har invändiga vinklar av 360 grader. Så det var fråga 21. Ett A-poäng var det värt. Lycka till med nästa.